Jag vill ta lite om våran försynet befäste de forskjellige världsimpulser. Det är nödvändigt i utvecklingen världsgenlösningen att det finns en fast punkt som gör att de nya impulser som kommer hela tiden avlöser en annan får ett fäste. Den första symbolen ska jag inte förklara vidare, men många känner ju den. Och det är ju de forskjellige impulser som kommer in över jordkloden. Och det är alltså den ringen i mitten med dubbelstreck. Och där ser man att den gamla världens impuls, den dominerar stadigväck, men den är på väg att försvinna. Och så kommer den nya världens impuls, men den har kun utbreddat sig ett lille stycke ännu. Martinus kallar ju symbolen Guds arm över vannet. Och det är med hänsyftning till Bibeln i Skebbeberättningen. Denna symbolen visar ju att det finns liksom tre strålar som kommer in över mänskligheten, som hjälper mänskligheten i utvecklingen. Och det känner vi för de tre världens religioner. Det är kristendom, det är buddhismen och det är islam. Men inte desto mindre menar Martinus att det är kristna impulser som är huvudspåret. De andra religioner, det har också haft sin betydning och har sin betydning. Men det är alltså kristendomen som är huvudspåret. Och det är den impuls, det är Abrahams säd som alla släkter ska välsignas. För det att kristendomen var så hög att den måste delas i två delar. Och då har vi Jesus Kristus. Och så har vi det tredje testamentet som är fortsättningen på det, har vi hört. Så här kan vi se från Abraham når vi fram till Moses. Och så har vi Jesus, och så har vi kirken, och så har vi den moderna kulturen som till sist ska bli en kärlighetskultur. Och man kan då säga att det begynte ju som en förberedelse med Moses. Ifölje myten så var det att Moses ledde sitt folk ut Egypten. Om det är sant eller inte, det vill man inte riktigt. Men i varje fall så bar det på den här paktens ark. Och det var några mystiska fenomen i den där som man kunde framkalla någon form för elektrisk ljus eller radioaktivitet eller vad det var. Det var måske hemligheter som Moses hade bragt med sig från Egypten. Och det var måske, jag spekulerar, därför som farao förföljde Moses och hans folk. Och de kom ju till Röda havet som vi känner. Och så. De kom över, men de som följde efter kom inte över. Men så efter hanen så var ju det att Moses fick det här lovtävlarna, alltså det här tiogodsbord och alla de bord i form av inristade i sten. Och det mottas ju inte helt lätt från begynnelsen, för de levde ju sig en guldkalv som de dansade runt det hela. Men i varje fall så Moses, han fick alla till att enas om det här man kan säga att så befäste godomen den första impuls, den första gamla impuls, genom att de samlades och att de följde sig som Guds utvalde folk. Det var det första förbundet. Men vi kan se här hur det utvecklar sig vidare. Och det har ju kommit impulser från judendomen som har gått in i kirken.
Och det har kommit, islam har ju också impulser, det har ju tänkt ju så också. Abraham själv, vad blir kallar han? Ibrahim. Och till den moderna kultur, där kommer ju också de österländska religioner. Och kirken, den har ju haft klassisk grekisk filosofi. Så allt detta har ju samlats i den moderna kultur, så de har blivit till någon form för kärlighetskultur. Eller ska bli till någon kärlekskultur i framtiden. Liksom samfundet, det ska ju utvecklas på samma måde som individen utvecklas genom att öva upp talentkärnor. Och samfundet ska också öva upp sina talentkärnor. Så vi har ästädiet, det är alltså intresse, teoretisk kunskap. Så det kan man tänka sig som det här stentavlor, Moses stentavlor. Men det ska ju också det ska implementeras i samfundet genom att det blir något som integreras. Och det ska genom övelse och genom gentagelse. Och så har vi C-stadiet som är kinistadiet. Det borde ha blivit totalt en självfölig del av samfundet, så man behöver inte ha stränga straff och så vidare för det har blivit självfölig. Så om man nu tänker sig att här har vi det gamla testamentet och det kom först med det stentavlor som samlade folk där. Det var en sorts förberedelse till civilisation. Och det var ju den första formen för samfund och juridik kan man säga. Med att man måtte icke dräva själv. Och på Jesu tid så kom Nya testamentet med nya tankar. Och på den tiden så hade det här Moseloven allereden blivit en del av samfundet i Palestina. Så här har vi år 0 kan man säga i vår tidsregning. Men det här tankar som det kristna tankar. Det kom ju först med Jesus Kristus, men vi vet gott att det varade 300 år innan det blev något som kom in i samfundet genom kejser Konstantin som kom. Men och så har vi nutid, så kom ju det tredje testamentet som intresse eller nya tankar, och vi har det nya testamentet som någon form för ideell, alltså själv om det ser förfärligt ut i världen så finns ju det några ideella om humanitet och så vidare. Och så har vi det gamla testamentet som har blivit integrerad del i samfundet. Vi tänker inte på det. Där har vi den liberala marknadsekonomi för exempel, som det är inte någon som sätter spörsmålstegn längre. Man syns att det är självföljligt med marknadsekonomi, men det är ju egoism. Men i varje fall, jag vill säga med kirken, jag vet ju gott att kristi tankar, det överfördes ju till kirken. Och så vet jag också att ifölje Martinus så är det mig som har blivit förvrängt. Man har drejat på det. Man kan inte förstå det helt. Men kirken var i alla vart fall nödvändig. För hvordan ville det ellers ha gått om vi inte hade kirken? Det skulle hållas fast, det här tanken. Så godomen befäste alltså de kristna tankar i form av kirken. Men det var ju en blandning, för det var ju hedniska påställningar som kom in. Men allivet så var kirken nödvändig. Och sedan blev det splittet i frikirke och alla möjliga rättningar och sekter och så vidare. Men det var i alla fall att det var alltså det blev en fast kärn kan man säga. Om vi nu ser till nutid, hvordan är den fasta kärnen i det tredje testamentet? Ja, det är ju, det kan vi inte komma fram. Vi kan inte komma orden om att det är Martinus institut. Men det betyder ju inte att jag brydde mig om politiken i Martinus institut. Men Martinus visste gott vad han gjorde. Det var nödvändigt att ha en fast kärna
som man liksom visst icke institutet hade funnits. Det finns ju det som menar att det är överflödigt och det kom det privata initiativet som gäller. Jag menar att det är inte hållbart för det. Det finns enkelte personer som gör en massa aktivitet och vi har ju ett exempel här i aften eller eftermiddag får man säga med Jan Langekär som har gjort en massa. Det finns andra som också har fria initiativ och gör forskjelliga ting. Men om det hänger på enkelte personer det är liksom inte hållbart för det. Om det inte åker längre eller om det sker något så flyder det allt sammans ord i samman. Så det är liksom nödvändigt att det är en fast kärna, en fast port också. Men det betyder inte att liksom kirken kunde inte ta vare på riktigt på Kristi budskap så har inte Martinus institut riktigt tagit vare på Martinus budskap ändå. Men det vill förhoppningsvis komma. Men man må alltså skelna mellan Martinus institut som institution och den politik som de för nu och som de har fört. Jag menar att det måste förändras. Alltså kan vi kliva vidare så ser vi här att i framtiden blir det Maj Kristus politik, säger Martinus. Och där ser man att så har ju det begynner man att ta det tredje testamentet och den moral som finns där på allvar i samfundet. Och det nya testamentet begynner ju att bli integrerat, alltså Kristi kärlighetsbudskap begynner att bli integrerat i samfundet. Det är ju fullkomligt ännu, men det blir det. På det stället var det tredje testamentet blir helt implementerat och integrerat i samfundet. Men det är ju om 3000 år så har vi det färdiga mänskliga. Så det jag ville säga med detta fördrag, det är ju det att det är nödvändigt med stötte för att det är världens impulser. Det ska inte flyda ord, det ska vara en stötte trin för trin i vidare utvecklingen. Och så har vi först Moses stentävlen. Och så har vi kirken och så har vi Martinus institutet.